Nu! Klockan är sju, får se vad vi har fått, let's go! Backa ut från Ultimate Team Jag ska säga hej till alla er snart, alldeles strax um, Klockan är sju, får se vad vi har fått idag boys, let's go uh, Det är ett nytt pro Jag har precis startat igång streamen, vi får se vad vi får Kom igen EA Sports, hoppas vi får något nice Jag vill inte titta på min chatt, för att jag vill inte att de ska spoila än, jag vill se själv vad vi får Ehm, um, Messi! ben Yedder. Messi, chatten! 96 Messi, skämta i med mig Oh my god, Jag, alltså det här är en skam varför? Jag har precis gjort Ben Yeders Player of the Month Två sekunder senare släpper de no en 90 rated Ben Yedder. Inte en 89, en 90! I alla fall, får se Yays jävla twitter då, fuck sake, låt mig kolla här Chatten, låt oss kolla vad vi fick för SPCS Miketarian, hmmm, okej, är SPC, vad fick vi mer då? Nej, vad fick vi, fick något mer? Var det allt? Får se alla spelare då boys, okej, okay, vi har Messi, uh, Messi center Forward, Marcelo CDM David Luiz CDM Ben höger. -ytter, Mertens vänsterytter Mares Cam, Lucas Moura höger mitt Gondogbia mittback, Goye eller Gay som mittback Atal Striker Okej, okay, EA uh, Mbabou på nånting Renato San Sanchez som vänsterback Khaniz Kainis och Nandes. Oh, oh damn Damn, damn, damn. Okej okay, boys, um, jag har ingen aning vad detta är, låt oss, låt oss stå och öppna och se vad vi får. Ingen aning. Oh shit! Oh. <laughs> Okej. Okay. Frågan är vem, vem ska vi ta här då? Okej, okay, vi tar A-tal. Vi tar A-tal. Som ni vill. Vi tar atal. Får se då, vad va fick vi objectives? Fick vi något nice objectives eller? Oh my god, kolla, akuna. Oh no. Oh no Vad är det här? Spelar val? Vänta ah, Det här skitet Okej, okay, vad behöver man göra för att få den här? Jag är ett mål. squad battles Okej, okay. pratar rivals, squad battles Okej okay, detta är squad battles Detta är rivals och detta är Rivals. Ska man göra den här? Det är lätt värt? Vilket fucking kort Låt oss kolla hans in-game boys, låt oss kolla hans in-game, vänta. All right. Um, det här är hans in-game stats, oh my god vilket kort Frågan är hur fan man ska länka honom? Vi ska kolla det, vi fick Messi alltså, okej Miki mycket var han 85 Centerforward, oh, oh! <laughs> I alla fall, om ni har pags och vill att vi ska öppna, eh, säg till eller skicka en invite och jag tänkte att vi gör kanske marker matchups och sånt så har vi kanske en chans att packa någonting uh, Vilka har vi mer? Vi har Marcello! Ah oh, det här kortet har vi tittat på, Marcello chatten. Fett snabb, ah oh, han är ja oh, exakt, han är 95 pay som CDM också, Mbabo. Mbabos <laughs> kort är fan bättre än det här. Let's go, vi har packs. Shoutout till Kevin, som uh, låter mig, eller vill att vi ska öppna hans packs. Vi kör. Kevin, let's go. Dags att packa en. Dags att packa en. Är Mikitarian värd om du har ett serie äh, annars nej nah. jag nej nej nja, njaa, nah, nah. kör vi, sista packet, kom igen Kevin Kevin kom igen Kom igen Kevin! Let's go Okej okay. Walker! <snick> äh, gorilla gjorde mål, okay. och det är ditt största tryhard på FIFA Va? Va? Om du, det där var den dummaste kommentaren jag har sett på hela dagen Det där var den dummaste kommentaren jag sett på hela dagen Om du är på en professionell.. Ev, ett professionellt event, du möter en av de, du möter världens bästa spelare där på, på plats Ska du sitta där och lalla runt och chilla på din telefon och bara... Oh, ja nej, what? Det här är Olle Litos match Oh my god! <laughs> 8-1 Det här börjar bli pinsamt alltså Det här är pinsamt för gorilla Den är min fucking före, let's go <laughs> Kolla det där! <laughs> <Shut up. laughs> What the fuck såg ni? Jag har sett, åh, det här spelet alltså Vad är det här för något? Get ready To experience Play the... Oh, on march Chatten! 3 mars, vad är det här? Uh, ny arena. <laughs> Inte en chans att de ger en ny arena, De hypar upp det så mycket, och lägger De fäster tweeten och ser är det en ny arena. Det är första videon jag såg. Var är det så, är det så Erik? Oh shit, vänta grabben. Aaaaah... Uh, Adrian Bordaum, låt oss sätta på ljudet. Alright, skippa, du kan skippa. Åh oh, det är inform. Inform. Jag kommer inte köpa Eidr om inte jag ser honom för under 2, eh, 685k Okej, okay, jag säger det nu Kommer ni ner med en matchkort? Jag vet inte köpa inte, köpa inte köpa inte köpa köp inte, köpa inte, köpa inte? Oh shit, oh shit Kör! Vänta, vänta för vad? Oskar, Oday, vänta på vad? Vänta, Oday skrev vänta, vad ska jag vänta på Oday? Kör Ge mig den! 675! GG! Vamos! Yes! Åh <laughs> oh, vi chokade nästan den Vi chokade nästan den, oh my god Chatten, he's fucking home Det var bra att Oday sa vänta, Oday, tack Tack Oday, okay? okej? Oday, tack för att du sa vänta <laughs> Ett icon pack, let's go! Alright, boys and girls, vi har garanterat ett icon pack Let's go, let's go, let's go EA har confirmat på Twitter att de kommer byta färg på statsen Med nya kort, va? Vänta, va, va, vad snackar de om nu? Oh, naaah Vänta, vänta boys, här Ser ni det här? Här Kommer ändra kortdesignen för folk som är färgblinda Oh... Oh... Okej, okay. just det, färgblinda kan inte se röd och grön på varandra. Det är sant. Det är en sak de inte tänkte på. Okej, okay. okej. Okay. Det är hey, de fair enough, fair enough, egentligen. Det är fair enough. De, de borde göra det, alla, för fan, alla borde se statsen. Färgblinda kan inte se statsen egentligen på korten, tror jag inte. I alla fall. Boys and girls, vi har ett garanterat icon pack. Shout out till my man Ernest, eller Eins, Annes. Vi har ett mid-icon pack, Gabbe. Du får äran att öppna, vi öppnar den tillsammans, okej? Okay? Det är som inte vet det här min lillebror, vill du presentera dig själv? Best pack opener hälsar han Missnöjd packa, Henry? Nja, det är ingenting Det var som igår Det var som igår, okej okay, kör Vi kör samtidigt, ett, två, ja. ett, två, tre, okay. boom! Let's go Anes! Kom in nu då Ge oss R9, Mid R9, kom in, EA sports Let's go Gabbe gå härifrån, gå härifrån, gå ifrån. Gå, gå härifrån, ey, ey, gå härifrån! Du, du, du gå härifrån. Och... Gå härifrån. Du. Spring, spring snabbt som fan innan Anes kommer med tofflorna Innan han kommer med tofflan Förlåt, eller så här, det är inte mitt fel Vad fan ska jag göra? Det EA's pack mm. Som är shit, det kommer få bättre upp i mina sjukvård Han hatar mig i chatten, alltså Oh! Inform! I det här packet? Heves? Vi fick inform i one rare pack Okej Kolla det är min packlack Vi såg din packlack precis Gabbe, tyst Det var din Det var din, öppna den här I feel bad for him, ah jag också Finkan, jag också Kom igen, oh oh ÅH oh! hej VI PACKAR VI PACKAR VI PACKAR EN MANUS! Hey! EJ ATAL! Kan vi ta en bild? Kan vi ta en bild? Det är Traderball! Varför skickar han inte klubben? Vad gör han? Gå tillbaks! Oh no way Det var du din jävla råtta som öppnade också 500k! Det var inte så bra pack, Oh my god, oh shit Vi packar, let's go! Woo, let's go! Jag har en ny video till imorgon. Yes, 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 yes. <laughs> let's go, för jag se hans Oh my god, det var vi som packade Van dijk röd på hans konto också. Kör, let's go! Mega paket! Ooh, <laughs> Let's go. Det är ingen boredown. Jo, det är en ah, det är ju. Han har packat alla boredowns, så kommer jag här och inte packa en. Toulisso! Sh vad heter den? Shapeshifter! Vi packar en Shapeshifter! Let's go! I alla fall, tack till alla som varit inne i streamen. Tänker vi drar en raid. Streama det imorgon, japp yep, japp yep, japp yep, japp. Yep. Uh, så so, tack till alla som har varit inne i streamen. Uh, ni får det så bra, tack för all support. Tack igen för din host. Ni får det så bra, droppa jättegärna en follow Så på mitt kanal tills han gjort det. Ni får det bra, vill du då. hejdå? Peace, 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 peace. Palestina från the För Fala don't som that jag ber en Jag vet near the det up i För jag better fria Palestina